ska Tobbe göra en piruett. Bra Tobbe! Jag skakar lite, för jag förstår hur nervös han är då. Är det en monsterkart? Ja, det är sjukt. Oj. Det var helt äkta. Nu har Tobbe lekt. Det är ett bevis på att han har lekt lite. Det är inte G-force när man... Det kändes som att jag var på att flyga ut där borta. Alltså. Ja. Men jag bara... Alltså... Nej, helt sjukt. Var det kul? Ja, det är... Man har ju respekt alltså, ja. man är lite rädd hela tiden. Ja. För man vet inte riktigt vad som händer. Nej. Alltså det är så mycket... Usch.